Med tanke på att det finns en hel del missuppfattningar runt ekonomin och att detta görs värre av hur bankernas företrädare handskas med sanningen, så ska vi ta det här en gång till, i lite mer detalj. Avseende det vanligaste exemplet med husfinansiering, så gäller följande, enligt nu gällande regelverk i saken. Banken behöver inte finansiera någon utlåning så länge som säkerhetsmassan, kollateralen för kreditbildningen uppfyller kraven för bankens kreditbildning enligt Baselreglerna. Faktum är alltså att krediterna kan skapas ur tomma intet, som inlåning av det nominella beloppet, utan någon som helst kostnad för banken, och vidare bokföras som en tillgång, en fodran i bankens balanser. Detta alltså samtidigt som en skuldinnehavares konto bokförs en tillgång på lika belopp till vad som utgör en skuld för banken som inlåning. Bankerna behöver alltså inte finansiera sin utlåning i någon större utsträckning än vad som framgår ur kraven ställda i Baselreglementet och kan principiellt alltså genom detta förfarande bilda krediter och då skapa pengar ur tomma luften. Systemet i detta kallas passande nog för fraktional reservbankning och bygger på principen om ett slags fraktionella reserver, alltså att banken endast har en fraktionell del av det utlånade kapitalet som inlånad reserv. Pengar skapas, eller valuta bildas, genom att bankerna skapar en skuld gentemot en låntagare som vill låna pengar, banken skapar ett lån, och på det viset sker en skuldbildning och en kredit bildas som en tillgång i balansräkningen. Någon lånar alltså sin egen skuld och detta kallar vi för pengar. Denna skuldbildning motsvaras alltså sedan hypotetiskt av en värdebildning, en valutabildning, alltså en värdering eller valuering av skulden, som tillgång betraktat för någon. Detta vill säga att bankerna enligt denna metod bildar dessa kreditpengar utifrån de regleringar som gäller för banker och som kontrolleras av finans och Bankinspektionen. Dessa regleringar heter Basel 1, Basel 2 och Basel 3 inom IMF. Bankernas kreditexpansion kan alltså därmed ovillkorligen konstateras vara en given förutsättning för prisökningarna på fast egendom. Detta beskrivs enklast genom att tänka sig en sluten ekonomi med en given penningmängd, vilket inte skulle göra prisökningar möjliga utan motsvarande prissänkningar på någon annan vara. Följaktligen så måste i det fallet penningmängden ovillkorligen öka, eller varor försvinna. På detta sätt har bankernas kreditexpansion alltså egentligen även skapat en dold och i efterfrågebaserade, fiktiva värden uppbunden inflation finansiell tillgångsprisinflation. En inflation som genom att valutavolymen nu har expanderats så till den grad att dessa imaginära värden förr eller senare inte längre med trovärdighet kan bindas till skulden, och därför börjar få en direkt återinflaterande effekt på den reala ekonomin, alltså när skuldvärdena inte längre kan hållas bundna i fiktiva tillgångar. En annan effekt i saken är att räntekostnadstillväxten i ekonomin ovillkorligen blir exponentiellt betingad efter skuldmättnad, eftersom inga pengar skapas för att täcka räntekostnaderna i ekonomin. Vilket leder till att den reala delen av ekonomin lever under ett beting om en allt mer krympande möjlig likviditet, vilket i en ytterst obetydlig omfattning kan bromsas av penningpolitiska insatser. Tekniskt sett så fungerar mekanismen på följande vis. Banken behöver inte finansiera hela det nya kreditbeloppet, bara det eventuella nettunderskottet i den dagliga kläringen i RIX, alltså pengar skapade i centralbanken. Betalningsströmmar mellan banker tar normalt ut varandra väl under en dag, varför lånen över natten är små i jämförelse. Detsamma gäller för kreditexpansionen i banksystemet. Balansräkningen. Bankens tillgångar ökar med lånebeloppet. Skulderna ökar också med lånebeloppet och de båda ökningarna sker exakt samtidigt eftersom banker alltid primärt skriver in den nya krediten på låntagarens konto. Det går alltså inte att ta ett lån i en bank utan att ha ett konto i banken som kan bokföras för tillgången i den skapade krediten. Det första som händer är alltså att banken ökar sin skuld till låntagaren genom kreditering på ett inlåningskonto, och det är noteringen av denna bankens skuld som vi kan använda som pengar. Själva skapandet av pengar genom kreditbildning går till exakt likadant som hos Riksbanken. Bankerna utökar sina balansräkningar genom inlåning och utlåning. Det som skiljer de båda processerna åt är valutan. Kreditskapandet sker först, därefter kommer eventuella mindre lån för likviditetsutjämningen vid kläringen på kvällen och till sist, långt senare, behöver banken ordna kapitaltäckningen. Banken behöver alltså inte invänta någon ny inlåning innan banken kan ställa ut en kredit. Kapitaltäckningsgrad på 90% och så vidare är en vanlig missuppfattning i saken. Förenklat kan man dock kallt konstatera. Bankerna skapar med andra ord pengarna ur luften och tar dessutom betalt av folket för att göra detta. I och med att de pengar som ska täcka kostnaden för räntan inte skapas vid lånetillfället, så finns alltså ett latent underskott i ekonomin redan vid skapandet av den första krediten. Detta underskott växer för varje nyskapad kredit. Detta ger upphov till en ackumulerad räntekostnadstillväxt, som innebär att skulderna blir större och större över tid och aldrig kommer kunna betalas. Systemet är alltså redan från början konstruerat på så vis att bankerna kan sko sig själva på detta system så länge som nya skulder fortsätter att skapas. I slutändan kommer systemet att haverera på grund av den ackumulerade räntekostnadstillväxten. Det evigt växande underskottet gör att systemet vid en given punkt blir skuldmättat, alltså mättat på skulder. Detta fenomen inträffar när mer än hälften av det produktiva värdet av nya skapade krediter går till att försörja kostnaden för tidigare skapade krediter. Inflation, som betyder inflöde, är ett begrepp som bankerna medvetet använder för att förvilla oss låntagare. Den inflation, som existerar i detta system är en direkt konsekvens av hur systemet är utformat, alltså på vilket sätt krediter, pengar, skapas. Ett allt större inflöde av pengar behövs till den finansiella ekonomin, alltså den del av ekonomin där handel med skuldbaserade finansiella instrument bedrivs. Detta inflöde av pengar till den finansiella ekonomin sker på bekostnad av likviditet, alltså mängden cirkulerande pengar i realekonomin. Dessa pengar kommer flöda ut ur realekonomin och in till den finansiella ekonomin, vilket innebär att realekonomin deflaterar och stagnerar. Realekonomin dräneras på detta sätt på likviditet. Pengarna i realekonomin kommer alltså i allt större omfattning behövas för att försörja den ackumulerade räntekostnaden, och vid skuldmättnadspunkten växer detta problem exponentiellt. Detta gör alltså att vi har en inflation i den finansiella ekonomin samtidigt som likviditeten i realekonomin krymper och därför stagnerar köpkraften hos medborgarna. Den kollektiva termen för detta fenomen är stagflation. Det enda som bankerna då kan göra för att fördröja en ekonomisk kollaps är då att 1. Räntan måste gå mot noll. Kostnaden för nya krediter måste alltså sänkas. 2. Kredittiderna måste gå mot oändligheten. Lånen betalas alltså inte tillbaka, utan endast räntekostnaden ska försörjas. 3. Kreditvärdigheten måste gå mot noll, fler människor måste alltså låna pengar. Vi har historiskt höga bankvinster, samtidigt som vi har historiskt låga räntor, ihop med att priset på tillgångar, oavsett om det är fasta tillgångar eller andra skuldbaserade fiktiva tillgångar, såsom aktier, är högre än någonsin. Hela problemet är det latenta underskottet i ekonomin, som är en direkt effekt av att de privata bankerna kan skapa pengar, mot en kostnad kallad ränta, genom kreditbildning. Vad tror ni händer om räntan nu höjs? för att bekämpa den icke-existerande realekonomiska inflationen. Systemet havererar på nolltid. Vem ska ta notan? Ja, 2008 fick skattebetalarna ta smällen. Denna gång går det dock inte att trolla bort delar av skuldberget för att systemet ska leva vidare på lånad tid. Nu ska verkligheten komma i fatt- de egennyttiga intressen som styrt skapandet av vårt allmänna betalningsmedel för att gynna sig själva. Med andra ord, stormen närmar sig. Men varför ska vi vara oroliga över lite oska när vi stått ute i regnet och blivit blöta hela livet? Tack för att ni har lyssnat! Det fria är här Det fria är här Det fria, Det fria och befria.